Hej, jag heter Joakim och välkomna ska ni vara till en helt ny video på min kanal. Ja, det här är alltså Just Cause 3 och det är Avalanche, ja, precis Avalanche Studios som ni ser där som har gjort spelet. Och där börjar de prata. Okej, jag håller käften lite här då. Medici. The annual festivities are held in honor of Medici's de facto head of state, General Sebastiano di Ravello. Och där kom musiken. Nice. Det här kommer bli copyrightat. Rico Rodriguez. Det där är alltså huvudpersonen. Det är han vi kommer spela som, antar jag då. Jag vet inte hur mycket den här musiken är copyrightad eller inte. Så jag tror att vi kan... Kan man skippa det här introt på något sätt? Ja, då skippar vi det här introt. För jag vill inte att det ska bli copyrightat. Rico ETA to LZ 4 minutes. Morning sunshine. Wake up, Rico. Han sitter och sover, Rico. Rico. Gentlemen, where's the good stuff? Yes, where is the good stuff? Nu har jag subtitles på här för att ni ska kunna läsa. Ifall jag råkar prata när de pratar. Som jag gjorde just där. That can't be helped. You see, Sebastiano di Ravello is sitting on a ton of Bavarian, which makes him the agency's best goddamn friend. This was my home, Sheldon. Well, enjoy your homecoming then. And don't forget the 45. Vi ska alltså återta vårt hem, kan jag tänka mig då. You're meeting your friend, right? Mario, we go way back. Good, good. LZ's two clicks out. This should do it. Now. Det här är en hård mother trucker. Something. Subtle. Here we go. Wish me luck. Ja, lycka till. Just Cause 3. Jag kommer nog köra med alla de här cutscenesen. För att det är en stor del av storyn. Är det hög volym nu? Jag får se, jag får sänka lite här. Jag tror att det är ganska hög volym, annars skriker jag så förbannat. Jag hade redan sänkt här, men jag sänker lite till då. Så är det faktiskt. Så skjuter man. Okej. Jag kommer som sagt ha med cutscenes för att jag tycker att det är en stor del av storyn. Köpte det här spelet alldeles nyligen. Och det ska bli mycket intressant att se hur det är. Jag vet att Just Cause 3 är som ett sandlådespel kan man säga. Eller det är en öppen värld. Precis som... Eller ja, inte precis som. Men det är ungefär... Här kommer det flygplan. Lite som GTA 5. Eller ja, förutom att det inte finns multiplayer i detta spelet då. Det är bara single player. Tyvärr, det hade varit asballt. Ifall det var en öppen värld. Så här. Och nu sparar jag där, såg jag i nedre ikonen. Nu! Det hade varit asballt ifall det var en multiplayer. Ett multiplayer-spel. Om man kunde spela med sina kompisar. Hopp! Nej! Det ska vi se här. Jag ska alltså gå åka framåt här då, antar jag. Ja. Reach. Jag ska... 400 meter kvar. 400... Parachute! Space. Kallar de det för blanksteg? Heter det verkligen så svenska? Ja, det heter det kanske. Blanksteg. Space är alltså parachute. Nice. Bakåt är stopp. Framåt är framåt. Vänster, vänster, höger, höger. Nice. Det här är alltså intro. Det här måste ju vara inledningen som väldigt, väldigt många andra spel där de berättar hur man använder kontrollerna. Vilket är super duper nice. Mouse 2, fire grappling hook. Awesome!
Jag kan berätta att det här spelet som jag märker nu, när jag spelar det nu, är sjukt bra optimerat. Jag har väldigt bra FPS om jag säger så. Jag spelar såklart in i 60 FPS. Nu står det Reach Mario där uppe till höger. Jajamän. Så då får vi göra det då. Hur hoppar man så? Hej. Hur hoppar man upp då? Så gör vi. Jajamän. Fram med... Ja, det räcker att jag trycker på mus 1 så drog den fram pistol... Så ja, okej. Okay. Direkt att jag tryckte på mus 1 så drog den fram geväret med en gång. Jag antar att scrollen är gevär, är de olika vapnena, för så är det ju i alla andra spel. Nice. Det var inte alls våldsamt. Nej, det är så vi rullar! You learned a thing or two since I left. Vart slog han där? You must always cover yourself. She's pure insanity. Hey, lite humor med. Coming in on the plane. It was incredible. Ja, han är ingen kramare Rico i alla fall. I'm glad you're back. It's good to see you too, Mario. It's a me, Rico. They're in trouble. We've got to go. Hey, Mario. I'll drive. Som sagt, jag kommer kolla alla cutscenes för jag vill se historien och jag antar att de flesta utav er vill se historien. Vill ni inte se historien så kan ni bara spola över cutscenesen så slipper ni det. Det var tydligen jag som skulle köra. Så där då, och vad stod det där? Get in the vehicle. Som sagt, oj herregud. Vill ni inte se cutscenesen så nu kör jag med kontrollerna här på tangentbordet. Ska vi se, låt mig koppla in min Xbox-dosa här. Ska vi se ifall jag kan använda den istället. Så. Jajamän, det gick superbra. Samma gas som i GTA och lite, eller ja, mycket lättare att styra. Oj, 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 sicken skillnad. Som sagt, gott folk, glöm inte att lämna en tumme upp och glöm inte skriva i kommentarerna. Åh, handbrake! Åh, jäklar vilken bra handbrake det var i det här spelet. Glöm inte att skriva i kommentarerna om ni vill se mer av det här. Det här är alltså ett test, jag köpte det oavsett, för jag kommer nog spela det off-cam om ett annat. Nej, kör vi rätt igenom den här skiten. Det står så här, reach the rebels, och det är 800 meter kvar. Jag kommer som sagt spela ett off-cam eller on-cam. Det beror på lite på vad ni tycker och vad ni tänker. Men vad gör han? Jag vill ju gärna att ni ska tycka att det här är roligt såklart. Nej, nu skiter vi där. Kan vi hoppa ur här och skjuta dem istället? Nej. Det kunde jag inte. De är 3 mot mig här. Det känns inte så snällt. Men som sagt, gott folk. Skriv gärna i kommentarerna vad du tycker och tänker. Anledningen till att jag inte har facecam här, även fast det här spelet är sjukt bra optimerat, är ju att i normala fall så kör jag med ett inspelningsprogram som heter Action. Merillis. Hur hoppar jag ut? Jaha, space. Nice. Cannon. Vart är cannon? Där. Awesome! Hoppa ner innan du dör. Oj, vänta nu. Det var kanske något av mina. Jag brukar i normala fall spela in med ett inspelningsprogram som heter Action Merillis. Och undrar om bensinstationen sprängs. Jajamän, det gjorde... Oh, jäklar! Men av någon anledning på min dator så funkar inte Merillis Action tillsammans med Just Cause. Just Cause 3 kraschar bara. Precis som DX Story, som är ett annat inspelningsprogram, inte funkar tillsammans med GTA 5. Jättekonstigt, men så är det. Alltså kan jag inte ha någon kamera. Och jag tror att ni är lika glada för det, för då slipper ni se mitt nylle. Och ni slipper att det slipper ta upp så mycket av skärmen av kameran, så att säga. Escape. Jag klarar ju det här då. No problems. Doom impending. The farm is compromised. Expect to be overrun soon. Requesting assistance. Rico, can you go? You have to... Jag undrar vart jag befinner mig i världen. No problem, Mario. Måste kolla upp det. No problem.
Var den helikoptern inte med eller? Loading, loading. Jajamän, tack. Det är lite förutsägbart såna här typer av spel. Shift, increase attitude, the control, decrease. Så då är alltså shift, så åker vi uppåt. Framåt, framåt. Och kontroll är neråt, underbart. Man, jag kan stänga av sån här voice-grejer. Men det blir ju inte lika roligt. Nu ska vi se här. Ner. Och så ut. Och så skjuter vi de här. Det är antagligen till vis med rebellerna. Och det här är militären. Man the gun. Alrighty then. Ah, det här är så ballt! Och så ser man längst ner i högra hörnet hur mycket skott jag har. Och i det här geväret så är det tydligen unlimited. Hur mycket skott som helst. Och jäklar vad han tål mycket. Jaha, okej. Okay, han måste kanske komma fram först. Där kommer den till. Det här hade varit så ballt att kunna spela multiplayer. Jag hoppas verkligen att de kommer med någon sorts av downloaded content sen. Så man kan spela det tillsammans med... Oj. Helikopter. Inte så mycket mer helikopter, nej. Ska vi se. Är det någon mer här? Nej. Easy. Såklart. Jag hjälpte bara till. Wow, I look amazing. Yes, you do, Mario. There you are. Tima. Ali Umar al-Masri. Oj, vad betyder det? Radius not shattered. Scaphoid intact. Ouch, vad har hon gjort i ansiktet? Ancient. Time for upgrade. Det ser ut som att du har brunnit. Som hon har varit... Kolla så tar han en selfie. Det är så klassiskt Marios. Marios, it's a me, Mario. It's nice to see you too, Dima. Oh, hello. Det är ju lite humor i det här spelet. Jag tycker om det. I likes. Ja, det gör jag faktiskt. Jag tycker om det. Vad är det? Vad är det här då? Oh, mission completed. Välkommen hem, står det. Det är för att jag är välkommen hem. Jajamän. Come see me for upgrade. Come see me for upgrade. Grapplern är ju den här hooken som jag har här. Om jag högerklickar så är det en grappling hook. Och ska vi säga, time for an upgrade. Let's do it. Start mission. Grapplern är ju den här grejen som jag högerklickar med. Så jag flyger framåt. Den här linan. This is a dangerous undertaking. Rebellion in Medici. Follow me. For something entirely. Not clone related. Come. Improve mod. We can begin field test immediately. Tänkte jag säga någonting där. Good. I'm glad we were able to reduce the catastrophic failure rate. We were cautious, thorough, safety minded, not like Dima. Vad har hon gjort? I am not cut out for field work. But you rescued me. After Guatemala, I was assigned to study Bavarian. Hon kanske var ute och fightades. Och i Guatemala och fick de där såren där. Can be refined into a powerful explosive or almost limitless fuel source in the wrong hands. Oh, Rico, Bavarian is in the wrong hands. We're going to change that. I know I can count on Mario, Dima. What about you? You can count on me as well, Rico. A lot of mistakes, Rico. No more excuses. I will help. I will meet you at the outpost, Guardia Alpha. Yes, Brooks. Let's go. You can help me test some new equipment. Awesome. Let's go.
cutscenesen är lite långa ibland. Launch the grapple. While reeling in, open your parachute. Men jag som spelare och som spelar spelet tycker att det är jag tycker det är ganska trevligt faktiskt. Jag hoppas att ni orkar att men som sagt, om ni inte orkar så är det bara att open parachute. Så är det bara att spola förbi dem. Har ingenting med beginners luck att göra. Now come meet me at Guardia. Woohoo! 200 meter framåt. Kan awesome! Alltså, shit! Hur släpper man? Så. Neråt. Det här är ju ett av de spel som jag har längtat efter. Jag har aldrig spelat Just Cause innan, varken ettan eller tvåan. Ingenting som sagt. Vad är det som händer? Ja, oh, nice. Detta är första gången jag spelar Just Cause. Safety first. Yes, move. All right. I should be on hand to address any hiccups in the design. You are not afraid of flying, are you? Nej, det är vi inte. An acrophobic agent. Preposterous. Oh. These are rebels. Salute. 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 What did you do to me? This is a march of technology. Your grappler has been updated. There is less chance for a violent limb detachment. You can now tether two items and retract. Your friend Mario suggested we call it Hatchinothry. Although that name will likely not make it past legal. This Guardia Alpha seems like a good place to start. Maybe take out that gate? Yes, it will allow you access to the outpost. Oh, I have noted that the rebels are weak at climbing fences. Poor diet, perhaps. I know you guys have had it rough, but this changes everything. This device will let me tear the outpost apart without bullets. Jag hoppas att ni förstår engelska nu, alltså, för att det är bra cutscenes. Nu ska vi se här. Hold mouse 2. Så. Sen då. Okej. Oh! Sorry. Var fel. Hold mouse 2. Är det? Jaha, okej. Okay. Och så håller vi in i skift. Ah! Awesome. Let's do this. Destroy all chaos objects in the outpost. Ska vi se, det är 7 stycken. Det här är säkert. En... Jaha, okej. Okay. Här är säkert kaosobjekt. Måste man göra sönder dem med den här? Kan man inte bara få skjuta dem istället? Eller? Ja, vi tar nästa här då. De kanske inte gjorde. Oh! Då tar vi nästa. Aj, shit! Kaos, kaos! Ja, is. Det var ju lätt. Det här är någon sorts intro-grej så att det ska vara lätt såklart. Men jäklar, man kan ju verkligen röra på allting. Allt går ju sönder. Hoppsan sa, hej och hå. Ah, snapperoonies! Vi ska bort hit. Fallskärm. Oj, nej! Aha, okej. Okay. Man kan alltså, vänta nu. Kan man dra in fallskärmen här? Släpp. Jajamän! Det här gick ju lite snabbare än. Släpp fallskärm. Okej. Okay. Awesome. Hola, Dalia. ¿Qué tal? Me amo Rico. Aha, Dima heter hon. Okay. Vänta nu. Det kan hända att jag har sänkt lite för mycket. Om jag ska hålla tyst medan de pratar så kan det vara så att jag har sänkt lite för mycket. Nu testar jag igen. You could have just yelled. There is an attack imminent. Government forces are approaching. It's a retaliatory strike for last night. The rebels are in peril. They'll be overrun, crushed by opposing ground units. It's tragic, yet exciting. Not exciting, not as an attack exciting. I misspoke. This is an exciting chance to test my newest invention.
What's that? Also to avert disaster. Put out your hands. Like so. What are you doing, woman? Woman! Dan, you now have wingsuit. Handy for gliding. Nice. Very, very nice. Near precipice. Wingsuit to bridge. I will do that. How do I do that? I hope this works. Ja, det hoppas jag med. Both our sakes, Rico. We have got to make things right. Jag hoppas inte den här musiken är copyright strikad. Alltså. Att den blir copyright strikad för den här musiken. Blanksteg. Jump off the cliff. Stuntjump. E. Åh, så jävla coolt. Ah, it's very, very nice. Open parachute. I like. Oj. You might not have mentioned. I've given you experimental device GE-64, Bavarian base planted explosive. Okay. We'll start with the bridge then. Caps lock, select explosive caps lock. Det var en udda knapp att ha det på. Men okej. Okay. Det var en mycket udda knapp att ha det på. Så. Nu då. Så där. Hopp! Man lär väl vänja sig vid de här typen av kontroller. Släpp! Woohoo! Oj! Aj, aj, aj. Det där gjorde ont tydligen. Vart ser jag mitt liv? Har jag inget liv? Vart är mitt liv? Ready for the convoy. Hej. Håll R för att se enemy convoy. Awesome. Wait until the convoy is on the bridge. Då gör vi det. Aj, men shit, jag älskar det spelet redan. Jag har spelat det i 20 minuter och jag tycker det är asballt. Som sagt, tänk om det här hade funnits i multiplayer. Jag hoppas verkligen att det kommer med det i multiplayer. Wait, I am tracking incoming helicopters. Two surface air missile batteries are nearby. En minut. Okej. Okay. Hack the site står där. Här ska vi hacka någonting. Oj. Så kan man göra. Gud, vad är det blod på skärmen? Tog jag så mycket skada? Du, jag måste bara... Jag måste bara sänka volymen lite här. På musiken tror jag. För att jag vet i fonken om YouTube godkänner de här, den här musiken faktiskt. Så, hackad. Nästa då. Ja, men vart är the other site? Där nere. Awesome. Awesome. Okej. Ner. Tack. Ja, jag antar att man kommer lära sig de här kontrollerna illa kvickt. Eller kontrollerna lär man väl sig snabbt, men själva sättet att spela på. I've made myself some new friends. Yes. Hold R. Helicopters incoming. Nice. Kan jag skjuta dem med dem här då, eller? Can I shoot you? Nej. Nej, det sköter de... Okej! Okay. Det var därför vi hackade. Det sköter de själv. Åh, kolla! Spider-Man! Spider-Pig! Spider-Pig! Nu spränger vi lite saker här, tycker jag. Så. Kom in. Rico, hello. Jajamän! Man får pengar för det här också. Mario Frico? Mario Frico? My grandmother's place. She's cooking tonight. You must come over. Over. How did you get a comlink, Mario? What? We all got them. Hey, Rico, you're supposed to say over. Over. We? Over? Okej, okay, meet Mario. I will meet Mario. Mario is my friend. Mario is my friend. Och så tar vi wingsuit.
Ja, det här är ju Ubaltimat. Och snacka om stunts man kan göra i det här spelet. Nu är ju det här en let's play, så det här är inte nerkuttat i bitar. Som vissa GTA-videos är. Det kan jag väl i och för sig göra sen också. Men just nu så blir det en let's play och jag hoppas att ni tycker det är helt okej. I was waiting for you. I don't blame you, you know, for leaving Mario. Då har jag bott här förut, eller ja, Rico i alla fall. You know, I never really thought about it, Rico. But there's a difference between you look and you see. Det är det faktiskt, det är en skillnad. Look at Medici, she's beautiful, she's a jewel in the sun. But you see Medici. She's completely rotten. Mario, when did you get so philosophical? Jag tänkte precis säga det. Nothing like that. Filosofiskt. I've been helping the rebels. But I'm a small timer. We're no army. You saw the attacks on the Ravello week. Låter lite italienskt på något sätt. They were hiding. It was embarrassing. Mario! Rico! Eller kubanskt. Matre, jag vet inte. Give us 1 minute. We will be inside, please! Mario. Respect. She's a little deaf. Alltså typiskt sydamerikanskt. Respektera dina äldre. The Ravello holds power in the cities and towns. And without his bases... Underbart. We gather support. Build our forces. I'm going to liberate Manea. That's a Manea. Måste googla. We've got to show the people we can take back their cities and towns for them. I'm also going to destroy Vis Electra. That's crazy. It's time to cut the power. The Ravello built that plant in what? 3-4 months? I'm going to reduce it to a smoldering wreck in less than a day. Whatever you do, we've got your back. And whatever you destroy, we'll rebuild. Bona. Muy bona. Nej, jag hittar inte Manea. Det är säkert något hittepåland. Eller hittepåstad. Ja, jag hittar verkligen inte. Jag googlar. På Manea, men jag hittar ingen. Det är säkert ett hittepå, en hittepåstad. Oavsett så är det awesome. Jajamän, det är det faktiskt. Så, då har vi klarat nästa mission. Time for an upgrade. Och det var förmodligen den här wingsuiten jag hade. Nu tror jag att vi får ett samtal. This is Alessia, the voice of Radio del Revolution. Mario told me that you're looking... Eller Manea var kanske ön. Ja, det är nog fortfarande ett hittepå land. Yes. Open the comlink tab. Ja. Oj. Så, där har vi kartan, ja. Och jäklar vad stort det är. Här är jag nu. Och här har jag varit och här är jag runt, antar jag. Och det här är alltså hela Manea. Vad står det? Select your next mission. Vad står det då? Ja. Så. Blanksteg, select. Så. Control, exit. Ja, men vad fan? Select your mission. Så. Select your next mission. Jag gjorde ju det. Mario drops. Så. Map. Vad händer då? Så. Ja, jag ska ta och klura lite på vad jag... Aha, okej. Okay, go to the map screen. Map. Så. Select. Select. Ja, jag vill inte riktigt vara med här. Marios rebell. Tryckte du på rebellen? Jaha, okej. Okay. Här. Fan, säg det då.
Select your next mission, Marius Rebel drops. Ska vi se ifall vi hittar den. Där har vi, där. Herregud, kunde du sagt att vi skulle zooma in då? Den här panelen har bla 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 bla. Bla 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 bla. Gott folk, jag tror att jag tar och kikar lite på det här. Select Manea. Vart är Manea? Där är Manea. Jag kommer kika lite på det här. Och så kommer jag återkomma i nästa video. Nästa Just Cause 3-video. Men nu är det upp till er att antingen... Antingen. Nu är det upp till er att trycka tummen upp och skriva kommentarerna vad ni tycker och tänker. Är det här ett spel ni vill se mer av? Skriv gärna det i sådana fall. Så ses vi helt sonika i nästa avsnitt. Om det blir något. Det får vi se. Här har vi dagens thumbnail. Så, ha det gott nu! Hej då!